شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላኽ ሰላምን ጸጋን ንዓኹም ከመይ ጸኒሕኩም شالوم جس فشاملين جس سنودو جس فريد ورمير ዝንጎ ዝወርድ መደብና ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኾን ዝበለጸ ቃል ንካፈለሉ መደብ Det här är programmet där vi delar det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ፍቕሪ አምላኽ ካብ አምላኽ ይዝጅምር ዝብል Och dagens ord det är Guds kärlek har sin start i Gud själv. ብዙሕ ጊዜ ስለ ፍቕሪ አምላኽ ዘለና ርድኢት በቲ ንሕና ዝለመድናዮ ፍቕሪ ስለንልኩዕ ንጋገይና Många gånger när vi vill förstå Guds kärlek eftersom vi mäter det med det kärlek vi har vuxit upp med så kan vi ta det lite fel. ፍቕሪ አምላኽ ከነጽናዕ ኮለና ካብቲ ቀዳማይ እንርድኦ ሓቂ ናይ እግዚአብሔር ፍቕሪ ካብ አምላኽ ጥራሕ ድጅምር ምዃኑ እዩ Och när vi börjar studera och börjar förstå Guds kärlek så inser vi att Guds kärlek har sin start i honom själv endast. ስለዚ አምላኽ ድማ ኣይልወጥን እዩ Och eftersom Gud förändras inte. ስለዚ ፍቕሩ ካብኡ ንዓኻ ስለዝጀመረ ንዓኻ ምፍቃሩ እግዚአብሔር ኣይቀይሮን Eftersom Gud inte förändras och han har älskat sig från sig själv så förändras inte sin kärlek över dig. ሪኹም እግዚአብሔር አምላኽ ጾምን ጸሎትን ስለዝጸለና ኣይኮነን አፍቂሩና Gud Fadern har inte älskat oss bara för att vi har bett och fastat. ቅዱስ ጎደና ስለዝኸና ኣይኮነን አፍቂሩና Han har inte älskat oss bara för att vi har gått på en helig väg. ንዑ ባህ ዘብል ነገር ስለዝገበርና ኣይኮነን አፍቂሩና Det är inte för att vi har gjort det som är gott inför honom han har älskat oss. ኖ ክንፍቀር ኣብ ዘይግበአና ሰዓት ግን ንሱ ፍቕሪ ስለዝኾነ ይፍቂሩና Där vi inte borde bli älskade av honom han älskade oss bara för att han själv är kärlek. ስለዚ ኣብ ፍቕሩስ ኮንፊደንስ ትብዓት ይሃልወና Så låt oss ha en frimodighet i den kärleken han har till oss. ንዓኻ ምፍቃሩ ከምዘይቀይሮ እግዚአብሔር ሰዓት ዚኻ ርግጸኛ ሁን Var övertygad 100% där hans kärlek till dig kan inte ändras. እንተ ተጋጊኸ እንተ ደኺመኸ ትብሉ ንትኾኑ Ni kanske ser, vad händer om jag blir svag och gör något fel? ብቐደሙ እንደኺምና ኮለና ይፍቂሩና Även i vår gamla liv när vi var svaga han älskade oss. መጽሐፍ ቅዱስ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 3 ጥቕስ 16 I Johannes evangeliet kapitel 3 vers 16. አምላኽ በቲ ሓደ ወዱ ዝኣመነ ኩሉ ናይ ዘለዓለም ህይወት ምእንቲ ክረክብ እምበር ከይጠፍእ ንወዱ በጃ ክሳዕ ዝህብ ክሳዕ ክንዲ ዝንዓለም ኣፍቀራ Och det står så här: så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. እግዚአብሔር አምላኽ ንዓለም ከፍቅራ ኩሉ ጠፊኣ ኩላ ይፍቂርዋ När Gud Fadern skulle älska världen han älskade när den var förlorad. بخلا አዘራርባ እግዚአብሔር ምሳና ዝተራኸበ ጠፊናሉ ብዝነበርና ጊዜ ፍቕሩ ግን ኣብ ልዕሊና ሓያል ስለ ዝነበረ ይረኺቡና Och Gud fann oss och hittade oss i världen. Det var när han älskade oss från första början när vi var förlorade redan. ናብ አምላኽ ዘምጸናስ አምላኽ ንዓና መፍቃሩ እዩ Det som har fått oss att komma till Gud det är för att han älskade oss. ስለዚ አምላኽ ስለ ዘፍቅረኒ ከም ድላይ ኣይከይድን እየ Jag går inte hur jag vill bara för att Gud älskar mig. ነገር ግን ብዝተፈላለየ ድኻም ስለ ዝሓለፍኩ እግዚአብሔር አምላኽ ኣብ ልዕለይ ዘለዎ ፍቕሪ ቀይርዎ ኢለ ግን ኣይኣምንን እየ Men om jag går igenom olika svårigheter och svagheter i mitt liv är jag inte övertygad om att Guds kärlek har förändrats. När jag är övertygad att han älskar mig. ምኽንያቱ እግዚአብሔር ደው ስለ ዝበልኩ ይኮነን ኣፍቂሩኒ Och det är för att Gud har inte älskat mig bara för att jag har stått fast. ንእሱ ፍጹም ፍቕሪ ስለ ዝኾነ ይፍቂሩኒ Han har älskat mig bara för att han har fullkomlig kärlek. ግን ንፍቕሩ ብዝተረዳእናዮ መጠን ህይወትና ይሕደስ Med det mått vi förstår Guds kärlek förändras våra liv. ካብ ድኻም ንብርትዕ Vi blir starka från svaghet. ካብ ጌጋ መገዲ ንምለስ Vi går bort från fel väg. ፍቕሩ ምስ ተረዳእና Det är när vi har förstått Guds kärlek. ኣፍቂሩኒ ኢልና ምስ ኣመናስ ኣብ ኣምላኽ ክንጸንዕ ንጅምር När vi har förstått att han älskar mig så börjar vi bli befästa i honom. ስለዚ ንዓኻ ምፍቃሩ ከምዘይልወጥ እንተ ደኣ ኣሚንካ ኣብ ኣምላኽ ዘለካ ጽንዓት ሽዑ እዩ ዝውስኽ Så om du verkligen blir övertygad och förstår att han älskar dig och hans kärlek förändras inte över dig, då börjar ditt liv bli befäst i honom. ሮሜ 5:8 I Romarbrevet kapitel 5 vers 8. ግናኸ ንሕና ገና ሓጥኣን ኮለና ክርስቶስ ኣብ ክንዳና ሞይቲ እሞ ኣምላኽ እታ ፍቕሩ ንዓና በዚ የርኢ ኣሎ Och det står så här: men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog för oss medan vi ännu var syndare. ሃሌሉያ ኣምላኽ ንዓና ዘላቶ ፍቕርስ ገና ሞታት ኮለና ዋጋ ብምኽፋል ይርኢና Och här ser vi att Gud offrade sitt liv för oss för att visa oss sin kärlek medan vi ännu var syndare. ሰብ ባህርያትኩም ተወኪሉ ክጸልኦኩም ከፍቅረኩም ይኽእል እዩ Vissa människor kan älska eller hata er genom era gärningar och era handlingar. ሰብ ምስ ተጋገኹም ኣብ ልዕሊኹም ዝነበሮ ፍቕሪ ክቕይሮ ይኽእል እዩ Människor kan förändra sin kärlek de har till er när de ser er misstag. ንኽትምለሱ እውን ዕድል ክኸልኦኩም ይኽእል እዩ De kan till och med stänga dörren där ni kan få bygga upp den relationen ni haft.
أنا لو مطعم بسرعة كنوركم Men jag har en god nyhet till er idag. كل سب نعخم زلو سئل انت تبالا شوي Även om alla människor har en fel bild om er och ändrar bilden till er. ነገር ግን ደስ ዘብል ሓያል አፍቃሪ ስለይኹም ሕማቕ አረኣያ ዘይብሉ አፍቃሪ እግዚአብሔር ኣለኩም Men ni har en Gud fader som är er älskare, som älskar er oavsett vad han ser hos er. ናብዚ ዘፍቅረኩም ኣምላኽ ተጸኩዑ Så förlita er till den här Gud som har den kärleken till er. ብፍቕሩ ከጽርየኩም እዩ Han kommer rena er i sin kärlek. ብፍቕሩ ከቐርጸኩም እዩ Han kommer genom sin kärlek forma er. ብፍቕሩ ከጸብቐኩም እዩ Och genom hans kärlek kommer han göra er vackra. ሪኹም ኩሎም ደው ኢሎም ዘለዉ ፍቕሪ ኣምላኽ ስለ ዝተረድኦም እዩ Alla som har stått fasta, det är de som har förstått Guds kärlek. ኩሎም ዝብርትዑ ዘለዉ ኣምላኽ ንዕኦም ዘለዎ ፍቕሪ ካብኡ ከምዚ ጅምር ስለ ዝፍለጥ እዮም Alla som blir starka, det är de människorna som har förstått att Guds kärlek startar från honom själv. ሎሚ ጸላእ ብምንም ነገር ንኸይከሰኩም ማዕጽዕጽዎ Och stäng den dörren idag där fienden inte ska ha möjligheten att fördöma er. ኣምላኸይ ካባይ ተበጊሱ ዘይኮነስ ካብ ርእሱ ተበጊሱ ኣፍቂሩኒ ይበሉ Börja säga istället, Gud har älskat mig från sitt eget start, inte från mig. ሰብ ክኸሰኩም ኣይተፍቅዱ Tillåt inte människor anklaga er. ኣእምሮኹም ክኸሰኩም ኣይተፍቅዱ Tillåt inte er sinne fördöma er. ጸላእ ክኸሰኩም ኣይተፍቅዱ Tillåt inte att fienden ska fördöma er. ብዘይ ቃል ዓለም ንስኹም ናይ ብሓቂ ፍቑራት ኢኹም Utan någon tillägg, ni är verkligen älskade. እዚ ምስ ተረድአና ኢና ንዕኡ ዘለና ፍቕርን ዝውስኽ Det är när vi förstår det här att vår kärlek till Gud börjar öka mer. ምፍቃሩ ዝኣመነ ኢና ኣምላኽ ዘፍቅር Det är den som har förstått att han är älskad av Gud som kan älska mer till Gud. እግዚአብሔር ቅድሚ ዝኾነ ነገር ምግባርኩም ከም ዘፍቅረኩም ክትኣምኑ ይደሊ Guds vilja från första början att det är att ni ska förstå hur mycket han älskar er. መጽሓፍ ቅዱስ ቀዳማ ዮሐንስ 4 ካብ 10 ክሳብ 11 I första Johannesbrevet kapitel 4 vers 10 till vers 11. ከምዚ ይብል ኣምላኽ ባዕሉ ስለ ዘፍቀረና ብናይ ሓጢኣትና መተዓረቒ ክኸውን ኢሉ ድማ ወዱ ስለ ዝሰደደልና እዩ እምበር ንሕና ንኣምላኽ ስለ ዘፍቀርናዮ ኣይኮነን እታ ፍቕሪ በዚኣ ኣቱም ፍቑራተይ ኣምላኽ ከምዚ ገይሩ ካብ ኣበፍቀረና ንሕና እውን ንሕድሕድና ክንፋቐር ይግብአና እዩ Och det står så här från vers 10. Detta är kärleken, inte att vi har älskat Gud utan att han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Mina älskade, om Gud har älskat oss så högt är också vi skyldiga att älska varandra. ዋው ሪኹም ኣምላኽ ከምዚ ገይሩ ካበፍቀረና እዩ Om Gud har älskat oss så här mycket, ንሕና እውን ንሕድሕድና ክንፋቐር ይግብአና እዩ då är vi skyldiga att älska varandra så här högt. እግዚአብሔር ኣምላኽ ከም ዘፍቀረካ እንተተረዲእካ Om du förstår hur mycket Gud älskar dig, መጀመርታ ንዕኡ ዘለካ ፍቕሪ ብፍቕሩ ክዓቢ እዩ då kommer din kärlek till honom öka. ካልኣይ ንኩሉ ብዙርያኻ ዘሎ ፍቕሪ ክትከውን ኢኻ Då kommer du börja bli kärlek till alla runt omkring. ምክንያቱ ዝተፈቐረ ፍቅር እዩ Och det är för att den som har blivit älskad kan älska. ተባርኹ Gud välsigne er.